Här har vi den lite mindre Tesla Model 3. Den är storleken ungefär som en BMW 3-serie eller Audi A4. Detta är den första bilen i Sverige som man får provsitta och känna på lite. Tillägg har vi även Pelican som är här då. Ja just det, riktigt djupt. Ja. Likadant, där har du det. Hur är det då? Plats med det. Hur det funkar kan man säga. Det finns inget sätt för det, men det är rätt så, då går man in på detalj, men då går okay. Du på bilikonen längst ner och ser den autopilot bara. Vad har du för prestanda på sån här, den här bilen? 4-500 hästkrafter. 0-100 på 3,5 sekund. Den här? Jajamän. Så det är vår performance. Sen har vi några som inte är lika 5 sekunder ungefär 0-100. Det är ändå ganska okej. Ja, det vet jag inte. Jag vet inte. Nej, precis. Nej, du vet vad det kostar. Har du satt mig i baksätet? Den har inte som S att den åker ut handtagen eller?